Okej, då ska vi ta och titta på cirkelns ekvation och hur man kan skriva den på parameterform istället för med cirkelns ekvation. Om vi tittar på en given cirkel, i det generella fallet då, med en medelpunkt i x0, y0 och med en radie r, så kan vi se att från utgångsläget, som vi kan tänka oss är en horisontell linje här, den här blå här, så kommer ju den här radien, om jag skulle dra i den runt här, så kommer vi att få en vinkel t mellan horisontallinjen och det ställe där vi just nu befinner oss på cirkeln. Om jag kallar den vinkeln för t, så är det en parameter med vars hjälp jag skulle kunna beskriva cirkeln. Okej? Och det är det vi ska göra. Vi ska försöka beskriva vår cirkel på parameterform med hjälp av den här vinkeln t. Och till vår hjälp här så har vi här. Okej, var befinner vi oss om vi tänker oss att vi ska försöka beskriva den här punkten som finns någonstans på en cirkel? Vi har koordinaten x och vi har koordinaten y. Jo, det här x-värdet här, det här x-värdet, det kommer ju vara samma sak som x0, som är liksom sträckan från y-axeln till vårt centrum, plus den här delta x här som jag har skrivit ut här. Så att vårt x, det kommer att vara samma sak som x0, det vill säga centrumet, x-värdet för centrumet på cirkeln, plus vårt delta x som jag har här nere. Och vad kommer vårt y att vara samma sak som? Y kommer alltid att vara samma sak som y0, centrumet för cirkeln, plus delta y. Så det kommer vara samma sak som vårt y0 plus, kan väl ta rött så blir det jättetydligt kanske, plus vårt delta y. Så om vi bara kan beskriva vårt delta y och vårt delta x med någonting som beror av t, då har vi beskrivit cirkeln på parameterform. Okej, så låt oss kolla. Vad vet vi? Om vi tittar här så har vi en rätvinklig triangel. Och sinus för den här vinkeln t, det kommer att vara samma sak som motstående katet genom hypotenusan, det vill säga delta y genom r är samma sak som sinus för t. Om vi nu gör så att vi multiplicerar med r på båda sidor, då kommer vi att få att delta y är samma sak som sinus t multiplicerat med r. Så istället för att ha delta y här, så kan vi skriva r sinus för t. Och på samma sätt med cosinus, så ser vi att delta x genom r, det är samma sak som cosinus för t. Närliggande katet genom hypotenusan, det är samma sak som cosinus för t. Så vi multiplicerar även den med r. Vad får vi då? Då får vi att delta x är samma sak som cosinus t multiplicerat med r. Så istället för att skriva delta x här kan vi skriva r cosinus t. R gånger cosinus för t. Så. Okej. Så, hur skulle vi kunna beskriva då den här cirkeln? Jo, vi kan beskriva den på parameterform. Och det kommer helt enkelt att bli så att vi kommer beskriva den med hjälp av två stycken ekvationer. En som beskriver vad x-värdet beror av. Och x sa vi kommer vara samma sak som vårt x0, det vill säga cirkelns x-koordinat för centrumet, plus den blå sträckan här som är r cosinus t. R cosinus t. Och vad kommer vår punkt på cirkeln här y att vara? Jo, det kommer vara y0 plus delta y. Så det kommer ju vara alltså y0 plus r sinus för t. Och slutligen så måste vi bestämma bara här, okej, men för vilka t kan det här vara sant då? Vad kan t gå ifrån för värden? Jo, det minsta t kan vara ju 0 grader, så att t är större än 0. Okej? Men det är också mindre. Det största t kan vara, om vi pratar om grader, det är att det går ett helt varv. Och då kommer vi hit bort, va? Och då är det 360, va? 360 grader. T måste ligga mellan 0 och 360. Och om det gör det, så kan vi med de här alltså beskriva alla punkter som finns på vilken cirkel som helst. Vi kan alltså beskriva en cirkel på parameterform. Det här alltså.
cirkelns ekvation på parameterform. Låt oss göra ett litet exempel på det här och se, okej, okay, så hur skulle man kunna göra och hur kan man slå in det här på sin miniräknare? Vi gör så här att vi suddar ut det vi har här. Så kommer vi ihåg det vi har där nere. Så. Okej, okay, så vi ska hitta på en cirkel nu. Vi hittar på en cirkel. Vi säger att vi har en cirkel med följande ekvation. Den kanske har den här ekvationen. Så vi ska försöka skriva den på parameterform. 36 är lika med x minus 4 i kvadrat plus y minus 6 i kvadrat. Det är alltså cirkelns ekvation. Och vad beskriver det här för cirkel? Jo, det beskriver ju en cirkel som har radien 6. För 36 är samma sak som 6 i kvadrat. X minus 4 i kvadrat plus y minus 6 i kvadrat. Så vad kan vi se om den här cirkeln? Jo, vi vet att just den där cirkeln måste ha radien 6. Och centrum för den där cirkeln, vet vi ju sedan den förra filmen, måste vara punkten som har x-koordinaten 4 och y-koordinaten 6. Så centrum finns i punkten 4, 6. Så om vi nu ska skriva det här på parameterform alltså istället, med hjälp av det här, hur kommer det bli då? Ja, x0, det är samma sak som x-koordinatens centrum. Alltså cirkelns centrum, den x-koordinat som finns för cirkelns centrum. Så det måste vi byta ut alltså här då mot 4 i det här fallet. Och radien var 6. Så att ska vi skriva det på parameterform så blir det 4 plus 6 cosinus t som vi ska beskriva x med. Y, 0, ja det är vår y-koordinat där vi har vårt centrum. Det är i det här fallet 6. Så då skriver vi en 6 där istället. Och radien är ju fortfarande 6. Så då stoppar vi in en 6 där. Sådär, nu har vi skrivit just den där cirkeln. Fast vi har skrivit den på parameterform där vi beskriver x som en funktion av t och y som en funktion av t. Och på det här sättet så kommer vi också då kunna beskriva alla punkter som finns på vår cirkel. Och vi ska titta lite grann på hur man kan göra det på sin miniräknare. Vi slår på vår miniräknare. Och så kollar vi vad vi har. Ja. Första ni ska göra är att ni ska gå in på mode och se till att normalt sett så kommer den att stå på function. Men ni vill ha den på parameterform så ni väljer parameter. Så. Sen ska ni gå in på window. Och så ska ni se till att t får gå från minimum 0 till maximum 360. T-step det är hur många beräkningar kan man säga. Hur ofta ska miniräknaren räkna ut de här punkterna. Om man skulle ta var tiondels grad, då kommer det bli jättemånga punkter som min räknare ska rita ut och det kommer att ta väldigt, väldigt lång tid. Så jag har lärt mig att 5 är ungefär vad man kanske orkar, så att den ritar ut en ny punkt för var 50 grad helt enkelt. X-minimum tar det som minus 15 och x-max som 15 och y som minus 10 och 10 och det beror bara på att om vi vill att det ska se ut som en cirkel så måste vi ha lite fler steg på x-axeln eftersom fönstret är lite bredare än det högt. Och sen så går vi in på y här. Så ska vi försöka skriva in just den funktion vi hade. Och då ska vi beskriva x-koordinaten med 4 plus 6 cosinus t. Och y ska vi skriva som, jag kan visa hur man ska skriva helt från början då. Så, som 6 plus 6 så trycker ni på sinus och så hittar ni t. Och så trycker ni stopp. Och nu, om vi ritar ut det här så kommer vi få den här cirkeln som har centrum då i punkten 4, 6 och som har radien 6. Titta så fint. Ska se om vi kan kanske öka skalan något. Flytta upp oss lite. Ja, nåväl. Det är en cirkel. Om vi skulle zooma ut lite så skulle ni se att vi ser ännu mer av den här cirkeln. Där kan vi zooma ut lite. Oj, det har varit lite väl mycket. Men och väl, jag hoppas ni har förstått själva idén här. Jag tror jag ska försöka bara zoom box kanske.
så får man ta ett perspektiv som blir ungefär som rutan på miniräknaren. Det vill säga, det ska vara lite bredare än det högt, så kommer det nog att bli bra. Så där ska vi se om det här kommer se ut som en cirkel. Och gör inte det, så är det bara för att man har för mycket höjd jämfört med till exempel bredd då. Där har vi en cirkel, ritad på parameterform på miniräknaren. Här kan ni leka med och skriva in flera cirklar. Ni kan ju ha en cirkel som kanske har centrum i punkten 3,2. Och så kanske ni vill att den ska ha radien 1. Så då kan ni skriva det som cosinus för t kanske. Och oj, ska kanske ha en plus däremellan bara. Och 2 plus, då måste det vara 1 där också. Sinus för t. Och abracadabra, så kommer ni få en liten cirkel inuti den andra. Och som ni förstår, här kan man ju rita gubbar. Man kan ha väldigt roligt. Jag skulle kunna rita ut en till cirkel här och en cirkel där. Och så har ni helt enkelt ritat en gubbe med hjälp av cirkelns ekvation på parameterform. Det var allt. Tack för mig.